Hej YouTube, välkommen helt ny video. I denna videon ska vi köra ett krigsspel på Roblox. Det kommer bli superläskig. Så hämta din mamma direkt så att du skiter ner dig. Vi kommer också skrika jävligt mycket. You are gonna f***a! Så sänk hörlurarna, tack så mycket. I denna videon ska vi spela med Pysen här igen. För att han är supercool. Men i alla fall, då börjar vi. Är i backrooms. Och ska man liksom springa från alla olika. Så först är det typ Sirenhead. Och sen kommer det vara massa monster. Och sen ska springa efter en. Och ja, så då man så blir man jumpscared. Och sen ibland så händer det så att de hoppar upp på skärmen. Och då håller man hoppas på sig. Jag har kört att jag ska göra en liten stund innan och... Det blir jättebra, vi dör några gånger. Nej! Det var på första helt. Åh nej, men vi kan inte springa nu. Nej, jag vet inte om vi ska alltså. Det är bra. Nej. Hallå, hit ska vi inte. Jag... Pilar. Ja, röd lampa. Nej, jag blev precis jamska, jag skojar inte ens. Jag kan inte se pilen heller. Pilen är på väggen där. Åh, oh, han står ju där! Han står ju där! Kolla, vem står där? Nu är jag inte scared. Vi kollar. Ja, går du. Jag kollar bakom oss så det inte kommer något. Vi kan inte hålla på att tönta oss så här. Han står där. Jag skojar inte ens. Sirenhead står där. Jag skojar inte. Ja, det var här vi var. Oh my god. Ja, vad var det jag sa? Nej. Okej, nu får vi tänka vad vi ska. För där tappar vi bort oss rejält. Nej, jag kan inte se någonting. Alltså jag skojar inte, jag kan inte se ett skit. Klarade du hela? Alltså... Nej, hygg inte ätligt! Du är nere! Let's go! Ja, det är denna. Annars ska vi bara springa. Efter detta ska vi köra Greta Gris så vi blir glada. Ja, just det, den kommer. Nej. Här in. Ja, den kommer. Full fart. Han är precis där! Och han är där. Hur tar man den? Om man klickar på den. Jag tog den. Jag har tagit båda två nu. Aha, ja. Jag har vuxit nu. Oh my god. Jag är vuxit. Ja, jag har tagit båda två. Hitta en. Jag vet inte om den vill ta upp den lite. Yes! Det är den! Yes! Ja, den lystes upp. Kom igen. Nej! Monstret är på mig. Aha, ja. Jag är vuxit nu. Oh my god. Jag är vuxit. Jag är. Så vad ska jag? Oh my f***ing, jag kan inte se ett skit här uppe. Så, ja, jag vet, ja, men jag är redan färdig med vattnet. Jag kunde se allting i vattnet, jag fattar inte varför ni... Jag bara hoppar ner. Typ för space. Vi har inte dött en enda gång. Vi har dött en gång var väl? Jo, det har vi. Ja. Var fan är vi? Är vi tillbaks? Nej, det är vi inte. Jag tror det är vår backroom, så skit det. Okej, längre än så här har vi inte kommit, så... What does this mean? Här, what does this mean? Ja, men nästa. Man skulle ramla ner här. Nej. Den har vi inte göra. Ja, nu kommer svart kille framför mig. Här. Han har inga öron. Eller han har inga ögon, han har bara öron. Okej, så vi måste stå helt still. Han har bara ögon. Aj, vad läskig han är. Mitt hjärta dunkar jättemycket. Jag går ifrån nu, jag är för weird ass alltså. Nästa rör dig. Vad håller han på? Aj! Ska vi stå här hela tiden nu eller? Tja, hans fina röv där. Kom, vi ska röra oss. ABC 1, 2, 3. ABC 1, 2. ABC 1, 2, 3. ABC 1, 2, 3. Han kommer bli mer snart. Vad håller han på med? Vissla. Och folk, vissla. Jag tror inte han hör oss, men... Jag blir jumpscare. Hallå, rör dig framför han. Testa, rör dig framför han. Alltså, du kommer bajsa på dig. Alltså, han kommer hoppa upp i ansiktet.
Alltså han är killen så jävla weird alltså. Vissla nu, han kan inte se dig så vissla. Oh my god, du är död. Alltså jag är här nu. Och han kommer, ah, jag är död, han kollar mig i ögonen. Eller kan du locka bort han, han kommer till dig nu. Alltså hon! Vad händer? Jag visslade! Nej, han går ifrån, du kan springa, du kan gå. Han är här inne nu på något sätt. Vad håller han på med? Han är där, akta, gå fan inte nu. Vissla. Nej, spring! Vet du hur snabb han är? Snabb är han? Fy fan, han är snabbare, jag vet inte vad. Yes. Oh my god, jag skojar inte, oh my god. Alltså du har inte dött än, alltså du ska bara veta hur det ser ut när du dör. Du. Jag du vill inte fan dö. Du. Jag vet inte, jag vet bara fortfarande se vad som händer. Ja, gör det. Snälla gör det. Du har typ 4 liv. Vissla igen nu. Och se vad som händer. Igen. Gör det nu. Jag vet inte vad som händer. Gör det. Jag tror jag fick... Han kommer inte. Han dödar inte mig. Kolla. Vad får du på med? Fan vad lustigt. Du måste hit kolla alla skåp och se i hyllorna. Kolla alla skåp och se om det finns några nycklar, okej? Oh my god, vad snabb han var där! Oh, jävlar! Okej allihopa, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni njöt av vi blev livlösa och inte har något liv kvar. Hoppas ni likar och subbar den här videon för jag skit ner mig och pissar ner mig en gång. Så vad har du att säga? Ja, den här videon, det tog ungefär 20 stycken att göra. Och det är ungefär, ja, jag vet inte, 9 miljoner kronor. Så likea jättegärna. Skulle uppskattas, försök få balanskalla till 200 subs, så skulle det vara jättebra och jättesnällt. Men ja. Hej då allihopa, ses i nästa video.